till att behandla svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 83 av Maria Nilsson, Liberalerna, om Yuri Dmitrijev och synen på historien. Ordet går först till utrikesministern. Varsågod. Herr talman. Maria Nilsson har frågat mig vilka åtgärder regeringen avser att vidta för att sätta ljus på fallet Yuri Dmitrijev samt hur regeringen avser att arbeta med fallet inom internationella institutioner. Regeringen för en tydlig tvåspårspolitik gentemot Ryssland. Utöver våra bilaterala kontakter så lyfter vi regelmässigt kränkningar mot mänskliga rättigheter i Ryssland inom EU, OSSE, FN och Europarådet. I dessa organisationer verkar vi för att Ryssland ska leva upp till sina folkrättsliga och konstitutionella åtaganden. I fallet med den ryska MR-försvararen och historikern Yuri Dmitrijev har Sverige agerat såväl multilateralt som bilateralt. Vi har arbetat aktivt inom EU och så Europarådet för att uppmärksamma hans fall och säkerställa hans omedelbara frigivning. Bilateralt har våra diplomatiska beskickningar i Ryssland, liksom jag själv, arbetat med fallet. Sverige var ett av de första länderna att fördöma den överinstansdom som förkunnades mot Dmitrijev i september. Vid mina besök i Sankt Petersburg 2019 och Moskva 2020 så träffade jag företrädare för organisationen Memorial som bland annat arbetar med forskning om den politiska repressionen som ägde rum i Sovjetunionen. Yuri Dmitrijev var som bekant ordförande för Memorials karelska avdelning och han har spelat en viktig roll för att klarlägga brott begångna under Stalin-eran. I mina kontakter med ryska företrädare så har jag vid upprepade tillfällen påtalat vikten av respekt för de mänskliga rättigheterna och rättsstatens principer. Under mitt möte med utrikesminister Lavrov i Moskva i februari så uttryckte jag oro för utvecklingen i Dmitrijs fall och vikten av en rättssäker process. Fallet Dmitrijev bör dock inte ses som en isolerad händelse. Det illustrerar en negativ trend för mänskliga rättigheter och politiskt motiverade rättsliga åtgärder mot människorättsförsvarare och oppositionella i Ryssland. Därmed är det också viktigt att arbeta brett och långsiktigt för att främja en demokratisk utveckling i Ryssland. I januari antog därför regeringen en ny strategi för Sveriges stöd till demokrati, mänskliga rättigheter och miljö i Ryssland för perioden 2020-2024 om 389 miljoner kronor. I EU har Sverige varit drivande för att mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer ska förbli givna beståndsdelar i utformningen av unionens principer i sin relation till Ryssland. Sverige stödjer ett balanserat och principfast genomförande av EUs fem principer. De fem principerna omfattar ett principfast förhållningssätt mot Rysslands brott mot internationell lag samt motståndskraft mot ryska intressen och påverkansoperationer kombinerat med ett selektivt engagemang i frågor där EU har ett intresse och stöd till demokratisering av Ryssland. En viktig delkomponent i dessa fem principer utgörs av kontakter och stöd till det ryska civilsamhället. Såväl Sverige som EU har omfattande strategier för detta ändamål. En stor del av stödet riktas till organisationer som verkar för de mänskliga rättigheterna i landet. Ett av syftena med stödet är att stärka kapaciteten hos medier och andra organisationer att förse den ryska allmänheten med oberoende information och öka kunskapen om de mänskliga rättigheterna. En del av detta arbete består i att kartlägga och informera om brott mot de mänskliga rättigheterna begångna under Stalin-eran, något Dmitrijev har gjort på ett modigt sätt. Dmitrijs fall förtjänar vår uppmärksamhet och vi kommer fortsätta vara aktiva i såväl det specifika fallet som i vårt breda och uthålliga stöd för en demokratisk utveckling i Ryssland. Tack, herr talman. Tack. Ordet går till interpellanten Maria Nilsson, Liberalerna. Varsågod.
Tack så mycket, herr talman. Tack statsrådet Linde för svaret på min interpellation. Jag är inte omedveten om att det kan finnas begränsningar i handlingsutrymmet för en utrikesminister i frågor som dessa. Ibland tar vi aningen aktivistiskt lagda ledamöter möjligtvis lite lätt på dessa. Herr talman, i april 2014 stod jag på ett fält utanför Moskva. Under mina fötter fanns tusentals offer för Stalinterrorn. Mördade, kastade i massgravar som sedan fylldes igen och föll i glömska. Runt omkring var det kusligt tyst, trots att vi var en grupp på över 20 personer från min gamla arbetsplats Forum för levande historia. Sådana platser finns runt omkring i Ryssland. Det är omöjligt att med säkerhet veta om alla massgravar har hittats efter Stalin-terrorns härjningar som nådde sin kulmen åren 34-39. Yuri Dmitriev är en rysk historiker som vikt sitt liv av att blottlägga just Stalin-terrorn. Han har fokuserat på de platser han känner bäst runt Petrozavodsk i ryska Karelen. Det han har gjort är att gå igenom arkiven från sovjettiden, avslöja bödlarna från NKVD och utreda de fall där människor har mördats. Under lång tid har Yuri Dmitriev varit föremål för trakasserier, förföljelse från den ryska statsapparaten. I flera omgångar har åtal väckts med fabricerade misstankar. Bödlarna som Dmitriev har synliggjort tjänstgjorde inom den säkerhetsapparat som idag bytt namn men aldrig erkänt eller gjort upp med sin historia. Herr talman, det här vittnar också om något annat. Om synen på historien och hur den används som politiskt redskap idag. I Putin-boken Putins nya Ryssland och till förflutna skuggor skriver journalisten Sean Walker om hur Vladimir Putin har gjort det till ett politiskt projekt att förändra historien för att använda den till att vinna realpolitiska fördelar. Putin-regimen har mytologiserat andra världskriget, eller det stora fosterländska kriget som det heter i rysk kontext. Dess vinst över fascismen i ansträngningar att underblåsa dagens ryska imperiedrömmar. Yuri Dmitriev är inte ensam. Idag används historien som ett politiskt verktyg för många auktoritära och semi-autoritära regimer. Det är därför som fallet Dmitriev blir än viktigare. Han är symbolen för en historieskrivning där oförrätter blottläggs och där stater tar eller borde ta ansvar. Herr talman, jag välkomnar det statsrådet Linde säger. Sverige har arbetat aktivt inom EU, inom OSSE, inom Europarådet, inom EU för att uppmärksamma Dmitrijs fall. Min fråga till statsrådet blir därför, vilka reaktioner har hon mött när hon har tagit upp de här frågorna bland andra länder inom de här internationella institutionerna? Och likaså, vilka var svaren som gavs i den bilaterala dialogen som statsrådet har haft med bland annat utrikesminister Lavrov kring detta? Tack, herr talman. Tack, utrikesministern. Herr talman. Ja, låt mig börja med att säga att vi följer utvecklingen när det gäller demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer i Ryssland väldigt noggrant. Regeringen har uttryckt oro för det minskade demokratiska utrymmet i landet. Jag själv under mycket lång tid följt utvecklingen och precis som interpellanten så är jag också mån om att Ryssland ska utvecklas i en demokratisk riktning. Och därför så får man inte se fallet Dmitriev som en isolerad händelse. Därför det är en del av en negativ trend när det gäller mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i Ryssland. Under flera år så har människorättsförsvarare och oppositionella verkat under väldigt svåra förhållanden. Även om Rysslands konstitution garanterar domstolarnas oberoende så rapporterar människorättsorganisationer om hur rättsväsendet allt oftare används för politiskt motiverade rättsliga åtgärder. Mot den här bakgrunden så kan man inte anse att Ryssland är en fungerande rättsstat.
Och domen mot Dimitri är mycket bekymmersam. Och här vill jag då svara på frågan om EU. Därför att EU har gjort uttalande om att åtalet mot honom har påverkats av hans forskning och politiska förtrycket, och om det politiska förtrycket under Stalintiden och hans arbete för mänskliga rättigheter. Och EU har riktat uppmaningar upprepade gånger om att Dimitri omedelbart och villkorslöst ska frikännas. Både svenska diplomater och EU-delegationen i Moskva har följt Dimitris fall noga, och företrädare för EU har rapporterat från Dimitris rättegångare. Så att både EU och Sverige har agerat i det här fallet. EU agerade också vid OSSE:s permanenta råd den 8 oktober i Wien. Där uppmanade EU Ryssland att frikänna Dimitri till följd av det bristfälliga rättsliga förfarandet som han har utsatts för. EU uppmanade också Ryssland att säkerställa en rättvis rättegång för sina medborgare i enlighet med landets internationella åtagande som medlem i OSSE. Som inkommande ordförande i OSSE nästa år så avser jag att fortsätta främja organisationens breda säkerhetsbegrepp, inklusive frågor om demokrati, rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Vi har också agerat inom Europarådet för att uppmärksamma brister på övertramp på MR-området i Ryssland. Och Europarådets ministerkommitté har uttryckt oro för Dimitris fall och betonat vikten av att Ryssland upprätthåller sina internationella åtaganden. Så både EU och Europarådet har både agerat i enlighet med hur Sverige också ser på det här. Ryssland är ju medlem av Europarådet, och där har man uppmanats av Europarådets kommissionär för MR att anta strukturåtgärder på politisk nivå och lagstiftande nivå. Och detta skulle då möjliggöra för människorättsförsvarare som Dimitri att i framtiden kunna utföra sitt arbete utan risk för repressalier. Tack, herr talman. Tack, Maria Nilsson. Tack, herr talman. Tack, statsrådet Linde. Det är ju så att ett internt, allt mer repressivt Ryssland följer av ett externt, allt mer expansivt Ryssland. Det är ju tyvärr den realpolitiska verklighet som vi lever i 2020. Och statsrådet konstaterar att fallet Dimitriev inte är en isolerad händelse utan bör sättas i ett sammanhang. Jag delar helt och hållet den bilden. Det är ett Ryssland som begränsar utrymmet för mänskliga rättigheter och oppositionens möjligheter att verka. Statsrådet nämner också den nyligen antagna svenska strategin för Sveriges stöd till ett demokratiskt Ryssland och det arbete som bedrivs inom ramen för EU. Jag vill stanna något vid de demokratiska krafterna. Det är ju något som statsrådet också har återkommit till, och det är ju så, Yuri Dimitri var ordförande i den lokala memorialorganisationen, och utan dem så hade fortfarande mycket av Stalinterrorn varit höljt i dunkel. Under 1990-talet när arkiven öppnades i Ryssland lades mycket av grunden till Memorials kommande arbete. Personer som Irina Flige, Arseni Roginski är och har varit ovärderliga. Men även organisationer som Memorial utsätts idag för allt mer repressiva lagar. De har brännmärks för att vara så kallade utländska agenter. Med andra ord, själva symbolen för att gå västs ärende och med onda avsikter destabilisera Ryssland inifrån. Herr talman, Memorial arbetar inte enbart med att blottlägga Stalins terrorns brott. De arbetar också med att ryska lärare ska ha läromedel, stöd för att kunna utforma historielektioner som speglar något annat än den tillrättalagda och propagandahistorien som det ryska utbildningsdepartementet strävar efter. Och där handlar det om att forma framtidens ryska medborgare i tron om att rättmätiga ryska segrar i historien rättfärdigar till exempel annekteringen av Krim och andra utrikespolitiska ambitioner. Herr talman, under Sovjetunionen formades en typ av homo sovjeticus-människa. En övermänniska, så att säga.
I dagens Ryssland pågår samma projekt, men utifrån något andra ideologiska premisser. Och jag skulle vilja, herr talman, be statsrådet att utveckla hur hon kommande år kommer att använda plattformarna, internationella organ, för att fortsätta driva frågan om Jurij Dmitrijev, Memorial och behovet av en fri och självständig historiebeskrivning i Ryssland. Tack, herr talman. Tack, utrikesministern. Tack, herr talman. Ja, Sveriges engagemang för demokrati, mänskliga rättigheter och mellanfolkliga kontakter med Ryssland hör till de allra starkaste i EU. Att stödja och försvara en bredd av civilsamhällets organisationer och aktörer syftar till att långsiktigt stärka de mänskliga rättigheterna i Ryssland. Sverige och också EU ger ett omfattande stöd till det ryska civilsamhället. I januari så antog vi som sagt en ny strategi för demokrati, mänskliga rättigheter och miljö i Ryssland för 2020-2024 med 389 miljoner kronor. Den här strategin ska främja en demokratisk utveckling i Ryssland och bidra till stark yttrandefrihet och ökad respekt för mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. EU bidrar till det ryska civilsamhället bland annat genom sitt stöd till The European Instrument for Democracy and Human Rights. Samtidigt så tror jag att EU och dess medlemsstater gemensamt kan göra mer för att bistå det ryska civilsamhället. Interpellanten pratar om en historierevisionism och jag delar den bilden, i synnerhet när det utnyttjas för politiska syften. Ett demokratiskt Europa måste också fortsättningsvis bygga på en rättvisande bild av historien för att våra värderingar och institutioner inte ska undergrävas. Herr talman! Utöver våra multilaterala insatser så har Dmitrijs fall också konsekvent lyfts vid de bilaterala mötena med ryska företrädare. När jag besökte Moskva i februari så träffade jag oppositionella och civilsamhällesrepresentanter för att betona vårt stöd. Under mitt möte med Rysslands utrikesminister Lavrov så tog jag också upp utvecklingen för Dmitrij. Jag har också vid upprepade tillfällen offentligt uppmanat till Dmitrijs omedelbara frigivning. Som ett exempel så kan det nämnas att Sverige var ett av de första länderna att offentligt fördöma den överinstansdom mot Dmitrij som avkunnades i september. När jag besökte Sankt Petersburg förra våren så träffade jag representanter för civilsamhället inklusive från organisationen Memorial. Och det är just de som interpellanten säger som arbetar med forskning om den politiska repressionen som ägde rum i Sovjetunionen under Stalin-eran. Dmitrij var ju verksam inom Memorial sedan väldigt lång tid tillbaka. Och han har spelat en oerhört stor roll för kartläggningen av stalinismens brott. Vår ambassad i Moskva och generalkonsulatet i Sankt Petersburg följer noggrant situationen för MR-försvarare och oppositionella och har en löpande dialog med representanter för dessa. De deltar också regelbundet vid rättegångar mot människorättsaktivister. Rättegången mot Dmitrijev har följts noga och löpande kontakter har hållits med Memorials kontor både i Sankt Petersburg och i Moskva. Tack, herr talman. Tack, slutanförande. Maria Nilsson, Liberalerna. Tack, herr talman, och tack statsrådet. Statsrådet avslutar ju sin interpellationstext med att Sverige ska vara uthålliga både i det enskilda fallet med Jurij Dmitrijev och att stödja en demokratisk utveckling i Ryssland. Jag delar naturligtvis det, men det är också en oerhört oroande utveckling i Ryssland. I Ryssland såväl som hur Ryssland agerar på en världspolitisk arena. Självklart kan Sverige inte göra allt, vi är en enskild nation, men vi kan göra något och vi kan också agera inom ramen för de institutioner som där vi verkar. Jag litar på att
statsrådet också kommer att arbeta för ett snabbt införande av Magnitsky-lagarna i EU till exempel. Det skulle vara en symbol för att visa Ryssland att EU tar situationen på allvar och också skärper sitt agerande, skärper sin ställning gentemot Ryssland. För utvecklingen går inte framåt i Ryssland. Den går tyvärr tillbaka. Och jag vill också avsluta med att uppmana statsrådet att ta tillvara på det ordförandeskap som ligger framför Sverige inom OSSE. Det är många stora frågor som behöver en lösning där. Och inte bara där, men där är en kanal. Det är det illegitima presidenten i Belarus, det är kriget i östra Ukraina och så vidare. Men glöm inte bort Ryssland, glöm inte bort Memorial, glöm inte bort historien och glöm inte bort Jurij Dmitrij. Tack herr talman. Tack, slutanförande, utrikesminister Ann Linde. Tack, herr talman. Ja, rättsprocesserna i Dmitrijs fall har av flera internationella bedömare beskrivits som ofullständigt. Inget politiskt styre har rätt att neka sina medborgare rätten att tala och tänka fritt. Det innebär att personer i egenskap av forskare, oavsett akademiskt fält, måste kunna ägna sig åt sin verksamhet utan rädsla för repressalier. Detta gäller givetvis också Jurij Dmitrijev. Precis som interpellanten säger så har utrymmet för civilsamhället krympt avsevärt under de senaste åren. I synnerhet för organisationer och privatpersoner som ägnar sig åt att försvara politiska och medborgerliga rättigheter. Likaså har lagen om så kallade utländska agenter avsevärt försvårat arbetet för flera civilsamhällesorganisationer. Repressiva åtgärder har lett till ett ökat antal politiska fångar i Ryssland. Enligt organisationen Memorial så räknas Dmitrijev som en av dem. Vi ser bekymrat på utvecklingen i Ryssland och det krympande utrymmet för demokrati i landet. Vi kommer naturligtvis att följa utvecklingen i Dmitrijs fall och kräver hans omedelbara frigivning och fortsätta vårt långsiktiga arbete för en demokratisering av Ryssland. De så kallade Magnitsky-lagarna, vilket man kan säga som en MR-sanktionsmöjligheter, håller på att förhandlas fram i Bryssel och Sverige är väldigt aktiv i det arbetet och positivt inställt till det naturligtvis. Vi kommer inte att glömma bort utvecklingen i Ryssland. Vi kommer inte att glömma bort Jurij Dmitrijs fall. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 83 av Maria Nilsson.